Här är två lag som har väldigt mycket viktigare uppgifter framför sig. Men samtidigt, båda lagen vill naturligtvis kliva in i ett slutspel med en vinnarkänsla. Det är en skön hockeytorsdag och det kommer bli dramatik på många håll och kanter. Det blir en möjlig spelvändning för Malmö. Det blir det. Fredrik Storm är ganska rapp på rören. Den passningen är ju lysande och det är 1-0. Snacka om smakstart. Efter, eller redan i den första minuten. Tilltrasslat innan Leino hittar Netteberg, mera Leino. Arvid Lundberg. Och så är det flipperspel! Det är vad vi kallar det målet. Och så svänger det tillbaka. Ska Turesson göra någonting? Han släpper den för Händemark som knäpper dit en handledare. Och så är Malmö åter i förarsätet. Leinos klubba hålls i. Det blir ändå läge. Och det blir en stor möjlighet. Nils Kambäck. Brytningen till Kula och det kan bli friläge för Marcus Sylvegård. Och det är en annorlunda räddning av Joakim Eriksson. Den ser man inte varje dag. Netteberg. Josefsson. Josefsson. Josefsson! Ja, men det var en karamell! Josefsson som prickar insida stolpen. Martinsson. Bra rörelse. Kommer den passningen och Erik Forsell kan göra mål i öppen kasse. Och det är på nytt. Welsh lyfter in. Och så är det mål. Malmö är något hetare. Vinner närkamperna. Det är Turesson som vinner den första kampen. Och Bryggman. Den pucken är bra. Och det är mål. Och det är Palola. Och just nu så regnar det in mål i Vida Arena. Händemark och så titta på den där karamellen. Andreas Turesson har erkänt bra bössa. Swish, sa det. En handledare. Emil Pettersson. Två mot ett. Läge. Nej, Emil Pettersson letar efter Palola och då klart att det är mål. För Palola gör alltid mål. Palola är en suverän målskytt. Både och. Det är jättebra. Vi har idag tycker jag en hel del bra saker, men våra defensiva detaljer är brutalt dåliga. Vi har killar ute som är ute på isen för att spela åt ett håll och glömmer bort det man behöver göra byte efter byte efter byte. Och den knappen är inte speciellt svår att trycka på inför nästa vecka. Så det, vi har fortfarande jäkla härlig offensiv edge kvar. Nordicbet. Stolt huvudsponsor till SHL.